Men vad vi ska förmedla med den här konserten, det är ju att vi ska gå in i en form av gudstjänst, fast det inte är en gudstjänst, men en musik som ska vara i en mässa. Och det är ju ett möte med Jesus helt enkelt. Och det är ju en gudstjänst som har firats varenda dag sedan 2000 år i alla kyrkor. Och det är ju varit en kärleksfest, liksom, att man får dela en måltid tillsammans och att man får komma som man är. Det finns liksom kärleken, släcker ut skammen, förlåtelsen släcker ut skulden. Och sen så får man komma in och bli förlåten. Och det är ungefär som jag liknar med att man har lite smutskläder som man slänger in i tvättmaskinen. Och sen så går det några varv och sen så åker det där bort. Och sen så efter en timme så kommer man ut och är ren och luktar gott. Du väcker upp solen, du väcker upp mig. Du finns där i himlen och du finns här hos mig. Du talar i ordet, du talar till mig. Du ger oss en framtid, en framtid med dig. Du skapade jorden, du skapade liv, du skapade människan, du gav henne fri. Men människan vände, hon vände från dig. Hon såg till sitt eget, ett ja blev ett nej. Då gav du ett löfte, ja du hade en plan. Du ville förenas med människors barn, och du utvalde folk. Gav dem ditt bud. Vi skulle försonas med himmelens Gud. Du kom ner till jorden, du kom ner till oss. Du bar våra synder på Golgata. Som inte kan se dig, som inte vet om. Så hjälp oss att vända, att vända till Gud. Hjälp oss att se dig, se här. Tröstar i sorgen, du vill bara väl. Jag kommer till Jesus, jag kommer till Gud. Du lär mig att sjunga med lovsång i kyrk, och du lär mig. Ge oss en framtid. En framtid med dig. Tack så jättemycket.
Nadja kommer att hjälpa. Och efter en sån här inledning där man gått igenom Bibeln på något sätt, vad som har hänt, så går vi in och möter, ber om ett möte. Kom och möt oss nu. När man kommer och ska möta Gud, så känner man sig ofta lite smutsig, inte riktigt som man borde, lite ovärdig också. Inte ska jag få komma in till den högste skaparen som har skapat världen utan vidare. Men frågan kommer från församlingen: o Gud, finns det rum för alla? Finns det rum för alla? Finns det plats vid altarets bord? Det dukas till fest och glädje fast det krigas på vår jord. Finns det bot för alla sjuka? För det hjärta som är hårt, för den som mobbar och mobbas när livet på jorden är svårt. Finns det tröst för den som gråter? Finns det vila i en famn? Jag har hört om en som älskar och att Jesus är hans namn. Han kom till oss i vårt mörker för att tända upp ett ljus. Och jorden den fylls av lovsång. Han bjuder oss till sitt hus. Thank you.
på ett kors. När han uppstod vanns en seger som vi tror och liv till oss. Och hans seger är för alla som vill ta emot i tro. Och den seger som han vunnit, den ger oss kraft och ro. Jättebra att spela gitarr också, fast den här jazzpianisten Mats tog över på ett härligt sätt. Han spelar alltid med nytt komp och det är alltid härligt att få vara med och skapa någonting i nuet. Så varje konsert vi har, det blir någonting nytt. Men den här sången är bara med gitarrkomp och lite munspel. Och vi sjunger om att vi väntar, och vem väntar inte? Ge mig tålamod och ge mig det nu.
vi närmar oss då undret. Och det undret som ibland vissa upplever och som man kan göra att man får en beröring, ett möte. Och segern är ju så fantastisk att det inte är en seger som är att in i... Det är kärlekens seger, att ge sitt liv. Det är korsets fot, heter sånt. Vid korsets fot jag böjer mig och finner bot och Gud hos dig. Vid korsets fot där får jag tröst, där får jag lyssna till din röst. I korsets fot jag lägger mig och finner bot och Gud hos dig. Vid korsets fot har jag min ro. Du ger mig hopp, du ger mig tro. Vid korsets fot jag reser mig, jag finner styrkan ifrån dig. Där vid ditt kors, där rann ditt blod som gör mig hel, som ger mig mod. Och allt jag är och allt jag har på denna jord, finns inget kvar, men du kan göra allting nytt. Då blir min sorg i glädje bytt. Jag lägger mig och finner bot och Gud hos dig. Vid korsets fot får jag ditt svar, att du är med mig alla dagar. Ja, nu ska vi vandra ut till ljuset då, från mörkret, och sen så ska morgonen komma och en ny uppgift som vi får. Varje dag en ny uppgift. Vad kan det vara? Men sången heter Ge oss ljus. Jorden fylls av mörker, ge oss ljus. När natten fylls av ångest, ge oss ljus. När månen täcker himlen, ge oss ljus. Ge oss värme, ge oss hopp av din eviga frid. Ah.
nattljusen slocknar, ge oss ljus. När plågan fyller själen, ge oss ljus. När vägarna blir dunkla, ge oss ljus. Ge oss värme, ge oss hopp av din eviga frid. Du skänker oss en uppgift, ge oss tro att bära ljus till andra, ge oss mod att lindra världens plåga, ge oss kraft, ge oss värme, ge oss hopp av din eviga frid. I slutet av en mässa så ska man bli välsignad och att Guds ansikte ska vändas mot den och att man ska få den friden som man behöver. Och den här sången är tänkt att sjungas i samband med en välsignelse. Låt dig bli älskad! Låt dig bli
Och jag tänkte att jag ska presentera våra eminenta vänner. Vi är ett bra gäng tillsammans. Nadja Elhosne Nygård på sång. Och vi har Zacharias Åkerman på kontrabas. Vi har en ny, något sån här nyinflyttad granne här i Stenhagen. Nadja och jag. Och vem är det här som sitter bakom på en annan? Jo, det är Mats Stenlund! Ja, precis. Men det är den sista sången på skivan som heter alltså Du som går på min sida. Sida du som kallar mig vän, du som leder mig framåt genom torka och regn, du som väcker upp solen, du är solen i mig, du som bär mina bördor, hjälp mig lita på dig. Nu, när dagarna mörknar, nu är Kristus mitt ljus, nu han leder oss fram oss, glädje fyller vårt hus. Sång och musik, ja, vi har budskap till alla, både fattig och rik, både fattig och rik. Nu så är det här då, det är en psalm då som heter Gläntan, och det är så många som skriver om Gläntan, men den heter också Gläntan, en av 350 sånger som heter Gläntan, eller dikter. Men det blev så, för jag tror att det här granskogsfolket som vi är liksom, vi längtar ut och kanske hittar en frihet någonstans i en glänta, och den här handlar om det. Det finns en väg som leder bortom berg. Ja, nu då. Det finns en väg som leder bortom berg. Det finns ett spår som bara du kan se.
finns ett ljus som lyser genom mörker. Det finns en bön som bara du kan be. Det finns en glänta mitt i skogens timma. En plats där alla känslor kan få rum. Där öppnas vägar in mot evigheten. För den som väntar blott en liten stund. Så ge dig då en tid att vara still. Låt dina sinnen fyllas av hans liv. Den Gud som skapar tid i evigheten. För varje stund han möter med sin frid. Den hörs i universum. Den sången säger att vi hör ihop. Det finns en sång, den sjunger i ditt inre. För den som söker öppnas himlens port. Thank you.